spel av Göteborg och det är så nära att det går fram. Bertilsson här då, bra spel då. Spelvändningsläget, Dio Williams ute till vänster. Bertilsson släpper till Williams. Längst ute till höger kommer också Lanto. Dio Williams här letar första anfallet egentligen för Gävle. Williams dribblar, Dio Williams första avslutet, skjuter han i mål. Ja, vart kom det ifrån? Första anfallet för Gävle under kontroll. Första skottet på mål och Dio Williams. Återigen då i målprotokollet. Han har gjort ett mål den här säsongen tidigare. Det här är alltså hans andra. Han gjorde sex förra säsongen. Och här visar jag hans sina egenskaper. Hermansson och Smedberg Dalense kommer båda lite grann på mellis. Och skottet på första stolpen kan inte alla våga hålla. Det är alltså åttonde insläppta målet för Göteborg den här säsongen.